Hej Mats, nu filmar jag lite eftersom filma på. När du spelar. Ska jag bågskytta lite här. Den där killen ska jag till exempel. Nej, han dog. Okej, då tar jag den där. Det är lite för högt. Vi gör så här, Morten, du kan berätta lite snabbt vad det är vi ser för någonting. Mm, ja, vi ser ju War of Roses och Headshot på film. Stiligt. Det här är vår turnerspelsbana. Så det är egentligen öppet fält. Vi har en så kallad list där man kan köra jousting. Och annars är det bara ett öppet melifält där man kan springa runt och skjuta på varandra och slåss lite. Köra lite bra team deathmatch. För att lära sig mekaniker helt enkelt. Det är kul att skjuta båge alltså. Jag hatar nu. Ja, men jag träffar dem ju nu. Jag hade headshot här. Det finns filmbevis till och med. Mm. Och det är ingen... Vi har ingen auto-aim, ingen hjälp. Men vi har även ingen spread. Utan den går iväg i en båge och faller. Så att där du siktar, där träffar du. Sen beror det på hur mycket power du får. Och det är då... Kan du få avrätta nu då? De här. Kanske. Mätarna som är här uppe. När de är klockan 12, då är det max power. Jag ser gammal. Nu är det själv.